Ja, det är då två bortbytningar, va? Ja, hej. Vi är två bortbytningar, va? Och nu är det snart dags för vikdomens natt igen. Då alla väsen samlas och fyller på sina krafter. Och jag vet att inbjudningarna har gått ut, men vi har några kvar här, så vi tänkte dela ut dem. Så, ja. Vi har här... Inglet! Inglet! Elvan från Farestad. Tittar du? Skruvrå. Näcken. Havsmannen. Hyllemor. Hyllemor. Maran. Nej, ja. Och den myligen, du som bor 2015, var är det? Det här.